det är ni som har total utförsäljning, ja, va? Ja, ja. Det är det. Mm. Så ni ska lägga ner, eller? Ja, det tar lite tid, ja. Men ni ska slå igen affären? Ja. Vad trist. Ja, varför det? Men det beror på, du vet, den här återstående efter den här, det har blivit lite svårt med omsättningen. Ja, ja, ja. Därför vi måste planera, men det kan hända om det går bra de 2 månader som återstår i året. Ja. Som vi kan fortsätta. Jaha, så det är inte säkert att ni kommer lägga ner? Nej. Är det ni som har total utförsäljning? Jajamän. Ska ni slå igen? Jajamän. När ska ni göra det då? Men det beror på. Jaha, så det är inte bestämt när ni ska slå igen? Mm. Vad innebär det? Nej, för jag bara såg att det var total utförsäljning, så tänkte jag väntar till precis innan ni ska slå igen, för då är det säkert billigast. Nej, priserna gäller samma hela månad. Hela månaden, men sen slår ni igen i slutet av månaden då? Mm. Och kanske vi står här fortfarande, det beror på. Jaha, så det är inte säkert att ni Nej, slår igen? Nej, vi är inte upphör. Vi har bara utförsäljning. Så funkar det.